Vad sa du egentligen? Vi ska vara med på bild. Kis, vad sa du? Okej, jag har tagit kort nu. Jag tog ut en kamera, det är chill. Men jag tog. Nej, ta bild. Jo, jag har tagit. Nej, ta bilden till. Ja, men jag har tagit den Ta till. bild. Okej. Men det är utan blixt, okej? Där kom den. Ja, men jag har tagit det. Lugnt, grabbar. Okej, jag tar till. Wow. Kis, hur är läget egentligen? Nice. Ta då, vi har fan gang! Jag har tagit flera gånger. En till. Där. Wow. Kis, du är inte full, va? Nej. Yes. I'm not drunk. Du får göra en drink. Du, Danne, vem är din best man? Du, får han att göra en drink? Ja. Danne, jag är din best man. Ja, klart jag är. Ah, bra. Kis, fan du behöver en Kom, drink. gör en eller hur? drink nu så jag kan kolla på skicka. Jag behöver en drink. Du måste ha en drink. Du har inte fått i någon alkohol då, eller? I need a drink. I need a drink. Fixa det, man. Kan du säga jag ska? Ja, du får fixa det. Lätt. Ja, men nej. Jag har tagit ett kort. Okej. Så får du se hur jag ska göra. Kis, hur gick det? Kis, hur gick det? Du får se hur jag Hälsat upp med dig, jag vet. direkt. Precis, hej. Och kis. Okej, jag har tagit kort. Okej, jag har tagit. Jag vill ta på er. Du